Under 2016 förvärvade vi fastigheter för 1,5 miljard ungefär. Det största förvärvet var chokladfabriken. Sundbyberg som marknad var ju ny för oss, men där ser vi också väldigt många andra utvecklingsprojekt. En kommun som har väldigt mycket planer och där vi hoppas på att få vara del av de planerna för framtiden. Sen förvärvade vi en fastighet i Kista. Vi har också förvärvat Söderhallarna, den andra delen av Söderhallarna på Medborgarplatsen, som gör att vi nu äger en helhet. Och det kommer bli jättespännande för framtiden när vi kan skapa ett riktigt bra sammanhang i den fastigheten. Vi har också investerat drygt 1 miljard kronor i egna utvecklingsprojekt, och det är framförallt i Gränbystaden där det har hänt mycket. Dels är det volymhandelsdelen i den norra Gränbystaden, och det är en volymhandelsdel som är alla Atrium Ljungberg brukar jag kalla det, för att den är mer stadsmässig än vanliga volymhandelsdelar. Men också inom Gränbystadens galleria så har vi utvecklat ett modestråk, och det är här vi har startat vår bostadssatsning med hyreslägenheter. Nu står vi i vårdcentralen här i hus 1 i Gränby entré, och det är vårt första hus med bostäder i Gränbystaden. Så vi bygger med sunda material, hållbara material, och energiåtgången kommer att bli väldigt låg här. Och det här huset är certifierat redan på projekteringsstadiet. Sen efter det så är det Sickla som är på tur, och där kommer vi bygga ganska mycket bostäder. Framförallt bostadsrätter men också hyreslägenheter. Satsningen på bostäder känns väldigt logiskt utifrån vår hållbara stadsutveckling. När vi jobbar med kontor, handel, service, utbildning, entertainment, alla de typerna av verksamheter. Och då har vi stora markområden där bostäderna känns som en viktig pusselbit i att det blir små städer inom städerna så att säga. Så tittar vi på vår framtida projektportfölj som är en total investering på 11 miljarder idag, både inom den marken vi äger och de markanvisningarna vi har, så är hälften av det vår bostadsproduktion. Och huvudsakligen så kommer det vara bostadsrätter. De hyreslägenheterna som vi bygger i Gränbystaden i Uppsala just nu, det gör vi i ett tätt samarbete just med vårt dotterbolag Telbygg. Och det fungerar väldigt, väldigt bra, och det tror jag kommer vara framgångsfaktorn för oss framgent, just att vi har vårt dotterbolag, just för att konkurrensen på marknaden är väldigt, väldigt stor. I branschen pratas det väldigt mycket om hållbar stadsutveckling, men jag menar att vi kan göra det på riktigt just för att vi har stora sammanhållna områden. Så det handlar inte bara om enskilda fastigheter, utan det är hur vi utvecklar ett helt område och gör det attraktivt. Det kan vara att lägga till grönytor, en lekpark, att se till att livet mellan husen blir riktigt bra. Vårt hållbarhetsarbete är helt och hållet integrerat i vår affärsmodell. Så förutom den hållbara stadsutvecklingen så jobbar vi med gröna hyresavtal, BREEAM-certifiering, att minska energianvändningen och så vidare. Många bitar som gör att vi som helhet faktiskt kan göra skillnad. Jag har ju varit VD 1 år, men för mig när jag klev in i den rollen så handlade det inte om att förändra någonting, utan vi har en väldigt stark vision, vi har en väldigt stark affärsmodell och våra strategier, och tillsammans med de grundvärderingar som vi har så handlar det väldigt mycket om att ta vid och fortsätta det spåret framåt. Jag ser ett enormt driv och engagemang från alla medarbetare på Atrium Ljungberg, och det är det som är nyckeln för vår framgång. Vi är ett bolag som är väldigt grundvärderingsstyrda, och det är viktigt för oss. Det handlar om pålitlighet, samverkan, innovativt tänkande och långsiktighet. Vi jobbar hela tiden utifrån en modell som gör att folk ska kunna växa, känna att man gör ett bra jobb och att vi gemensamt når våra mål. 2017 kommer bli ett riktigt spännande år. Dels ser vi ju att vårt resultat kommer att öka för 2017. Vi har lämnat en högre prognos än för 2016. Men framförallt att vi nu sätter fart med våra projekt. Så jag ser ju framför mig att vår projekttabell kommer bli betydligt mer omfattande.